Hej och välkomna till dagens video. Jag har tänkt att jag ska lägga upp sättet vi inhandlar mat på lite annorlunda. Innan så har vi ju månadshandlat väldigt mycket så att vi köper mycket på en gång och så har vi mat till en hel månad. Men det som är lite svårt med det är ju att det är svårt att köpa färska produkter som mejeri, frukt och grönsaker. Och jag har även känt att vi har slängt en del mat och jag vill gärna minska ner på det. Så det jag har tänkt att vi ska göra nu istället, det är att vi ska börja veckohandla. Så inför varje vecka så handlar vi för alla dagar i veckan. Mat till frukost, lunch, middag, mellanmål. Och sen så ska jag även börja meal preppa så att jag preppar alla de här kategorierna. Så att vi har i kylskåpet så att det är enkelt att ta, värma upp, äta direkt. Jag vill spara in på den här tiden i veckorna. Så det jag har planerat för kommande vecka, det är att till frukost så kommer det bli yoghurt med inlagda tassikohalvor och sen någon topping på det. Till lunch så blir det ris och currygryta, väldigt simpelt men ändå gott. Och sen till middag så kör vi en liten klassiker, spaghetti med köttfärssås eller veggosås blir det ju. Jag har som vanligt skrivit en liten inköpslista på min mobil. Den här gången blir det dock inte mycket vi ska handla. Vi har ganska mycket hemma så det är bara vissa så här saker som behövs till de olika maträtterna som behövs köpas in. Vi har ju extremt mycket pasta och massa andra basprodukter hemma i skafferiet. Så det är ingenting som behövs köpas in just nu. Okej, nu ska jag visa allt vi köpte. Vi köpte lite mer saker om det som stod på inköpslistan för att vi hittade lite saker som var på extra pris och sånt där. Och vi handlade för 180 någonting på Lidl och sen så handlade vi för 179 tror jag det var eller något sånt på ICA Maxi. Vi brukar ju ta både Lidl och Maxi för att Lidl har inte exakt allting vi behöver. Så vissa saker handlar vi på Maxi. Formbar färs, för jag ska ju göra spaghetti med vegofärs. Och både jag och Sebbe tycker den formbara färsen är godast, den har godast smak. Och vi brukar ha den här när vi gör spaghetti, köttfärssås, taco, kött, allt egentligen. Den här har helt klart godast smak. Grekisk yoghurt, en hel sån här burk till min frukost. Vi köpte ägg, 2 stycken Trocadero. Jag hatar Trocadero, jag tycker det är gott. Men sen vi gillar det. En sån här fryspizza, vi brukar köpa på sån här när de är billiga och sånt här. Det är bra att ha i frysen för de dagarna som man inte orkar laga någonting. Men nu så ska vi ju meal preppa. Då blir det ju mat som vi har. Om jag meal preppar så kanske det blir 5 matlådor var. Och då är det ju 2 dagar kvar som vi behöver äta någonting. Och då kan det här vara bra. Sen så köpte vi en stor påse med basmati ris. Jag tycker det är det godaste riset. Och det var faktiskt allt på Lidl. På ICA så köpte vi i-mat. Jag hoppas att de ska ta in det här på Lidl någon gång. För att det här använder vi ganska mycket hemma när vi lagar mat. Och det hade hjälpt så mycket om de tog in det på Lidl. De har bara de här små förpackningarna, men jag vill ha de stora. Persikohalvor inlagda, jättesvårt att hitta i affären. För att jag tycker de borde stå vid konserverna, men det gör de inte. Te, skogsbär, jag älskar det här teet, det är så himla gott. Och jag har bara en påse kvar så jag var tvungen att ha en i. De här flingorna, Sebbe äter alltid de här på frukost, så det är till honom. Och sen då även yoghurt till Sebbe, det är den här han alltid
Allt är tom. Vi köpte faktiskt kokosmjölk. Jag tänkte inte ha det först till currygrytan. Men sen kom jag att tänka på att det är ganska gott att ha lite kokosmjölk i. Så det fick bli en sån. Sen så köpte jag faktiskt en förpackning med te till. Och det här är Söderblom. Jag har aldrig smakat den här faktiskt. Men jag tror att den kommer vara väldigt god. Det låter som en god smak. Apelsinskal, rosenblad med en mild ton av jordgubb. Och sen sist så köpte vi en sån här stor förpackning med mjölk. Och det var faktiskt allt för vår veckohandling den här veckan. Som jag sa innan så blev det inte så mycket eftersom vi har mycket av basvarorna hemma. Jag försökte planera våra matlådor den här veckan för maten som vi faktiskt redan har hemma så vi inte behövde köpa så mycket. Ja, det var allt för veckohandlingen. Glöm inte att prenumerera. För imorgon så kommer det en video där jag visar er hur jag meal preppar alla de här maträtterna som jag har pratat om. Ni får ha det så jättebra så ses vi i nästa video på min kanal. Hejdå!